veckodagens. Ja. Vi hade... Det händer mycket. Det händer mycket i världen. Det händer en massa hela tiden. Men till saken hör, så som jag ser det, så är det inte världen som förändras, utan du förändras. För att det är så här att det liv och levande du upplever är den energin, den vibrationen, den frekvensen som du är i samklang med. Du är överens med. Det sker liksom ingenting utanför dig. Världen existerar i din uppfattning, din... Du är skaparen på det sättet. Världen existerar inte utanför dig. Det allting sker inom dig. Den värld du upplever och det liv du lever är exakt det du frekvensmässigt vibrerar i samklang med. Det är där du just nu passar in. Just nu passar du in i precis den vardagen. Den, ditt hälsostatus. Det liv du lever. Det är många som vill ha förändring. Det är många som jobbar med förändringen och pekar på politiker, på världsledare, på djupa staten, på grannen, på de där borta, på oss. Och dem, vi och dem och det och så vidare. Då tänker vi det att de ska göra det. Ni får sluta vara som det är. Eller vänta, jag kanske ska börja någonting annat. Eller sluta med någonting. Det är så grundligt enkelt. Simpelt, inte enkelt, förlåt. För det har jag också problem med. Även om man ser världen så här, så innebär det ju inte att jag bemästrar den. Även om jag förstår att förändringen som jag önskar måste ske inom mig. Även om jag förstår det, så tycker inte jag att det är enkelt. Men det är simpelt. Det är simpelt. Vill du ha någonting gjort, så gör det själv. Och det menar jag. Att jag menar inte det att om bilen går dåligt så behöver inte du vara den som reparerar det. Men om världen ser ut på ett visst sätt så måste vi börja med oss själva. Vi, jag. Ett nytt mindset, en ny energi. Förändra min frekvens. Som gör att jag upplever
en annan värld. Jag måste alltid starta med mig. Jag kan inte peka på den andra och säga att du gör fel. Du får förändra. Politiker får förändra. Om vi röstar annorlunda, då blir det säkert. Vänta. Det har ju inte visat sig jättetydligt hittills att vilket parti som leder, att det förändrar världen jättemycket. Det har väl inte, eller har det? Små grejer kanske, ja. Men hur som helst. Det du upplever, upplever du. Det du upplever, upplever du. Så du behöver inte förändra den materiska upplevelsen, utan du kan förändra din interna upplevelse. Så förändras världen. Då, när du får en ny frekvens, när du får en ny vibration, när du får en ny mindset, när du förändrar dig, då passar du in i en annan värld. I den världen som matchar den energin som du är. Du skapar den världen som passar dig precis nu. Och nu. Och nu. För att hur många gånger i sekunden som helst så förändras allting. Det tycker jag är skönt. Ingenting är statiskt. Ingenting är evigt. Utom den eviga förändringen och det eviga förnyelsen. Detta nu har gått över för länge sedan. Och detta nu är borta också. All kärlek till dig.